Ja, då var vi tillbaks. Jag och bruden. Vi kan kalla honom, man ska ha samma screen name, det är viktigt tydligen. Jo, och då tänkte jag var på bolaget. Hör och häpna, det är inte ofta jag går dit, men jag handlar ofta i Tyskland, eller vi handlar i Tyskland. Jag handlar ingenting, oftast själv. Jo, och då hittade jag whisky, en sån här provförpackning här. Med fyra sorter i. Från, som jag förstår det, när jag inte läst på så mycket, det kan man ju ofta göra innan, men jag tänker jag gör inte det, för jag vet ju lika lite som ni vet. Som jag förstår det så är det ett företag som heter Agitator Whisky. Och som man ser på baksidan så står det att adressen är i Arboga. Så ingen aning. Sen står det en jätterolig sak på sidan här. Jaha. Det står The Vacuum Distillery World of Agitator. Ja, jag vet inte, vacuum dammsugare är konstigt. Ja, jag har ingen aning. Och Spännande i alla fall. då innehåller den fyra sorter. En single malt på 43%, en som heter Argument Kastanj på 46%, en single malt whisky rök på 43% och en Blend Seal Straight Rye på 46%. Rye, det är ju amerikanskt, så det är ju någonting man gör på bourbon oftast. Eller bourbon, man använder lite andra, det är väl mindre majs tror jag på något sätt. Ja, sak samma, jag tänkte att börja med den single malten i alla fall, se vad det kan vara. Jag har som sagt ingen aning. Det är alltså fyra flaskor, 5 centiliter. Jag tror att den kostade 260 kronor kanske. Så det är väl inte så där prisvärt. omkring i alla fall, Ja. Under 300 kronor Ja, kostar den. visst. Nej, men alltså återigen, om man vill prova något nytt, jag menar, det är inte alltid man vill gå in och köpa ett helrör. Och det är ganska vanligt, jag har sett att, kan de heta de här som jag brukar köpa? Ja, men det är något skotskt som också har på bolaget. Det är flera då, som har såna här provförpackningar. Det är ju ganska smart, för att de säljer väldigt lite såna här småförpackningar. En del har ju såna här 200 ml och sådär, men det, överlag så är du ju tvungen att köpa ett helrör. Jag menar, gå in och köpa någonting, liksom, men vi säger från High Coast eller vad det nu är. Har du aldrig druckit det, liksom, gå in och betala 600-800 kronor för en flaska. Så, och så tycker du inte att det är gott, sen ska den bara stå där och samla damm. Liksom. Nej. Nej, det är ju jättesmart. Och ja, vad tänker du nu då? Nej, jag tänkte se hur mycket det är. Ja, men det är väl bara att lyfta på locket. Var lite delaktig i alla fall. Jaha. Oj, tjong, nu höll det på att gå illa. Ska du verkligen vara delaktig, säker? Så där ser det ut, sidan. Ja, där är det fyra flaskor. Med en liten slogan. Ja. Jaha, och vilken är den här vanliga singelmalten då? Singelmalt, det där är Ryan. Alltså, här är den i början då. Ja, det är ju faktiskt samma färg på den som det är på kartongen. Där ja. Det står på. Ja, precis, tvärs emot den vad det står på. Så. Det var ju just det, pedagogiskt. Det var det. Ja. Den flaskan ser ut så här. Så. Och sen är det en bild under flaskan, ja. Under flaskan, där man tog ut den, då ser den helt annorlunda ut. Ja, men då ser man väl, det är väl den så den ser ut om du köper en 70s. Mycket roligt. Jo, och de här små flaskorna ser väldigt mycket ut som om du köper, det finns en som heter, när du köper små snapsar, jättemånga. Jag tror att alla de använder samma flaskor. Antagligen. Ja, men jättesmart. För jag menar, jag vet inte vad den här skulle ha. Den här finns säkert att köpa om du går in på bolaget och beställer, alltså hela röret. Jag vill inte veta, men jag skulle bli förvånad om den kostar under 500 spänn. Det här är ju också ett väldigt litet destilleri. Ja, fast jag håller nog inte riktigt med där. Jag tror att de kommer att kosta mindre. De kommer att kosta ja, mindre? Ja, mellan 300 och 450 någonstans där. Tror. Med tanke på att hela den här lilla lådan kostade under 300 kronor. Ja, då tänker jag om det, ja, men är det kändare märken och sen provlåda på fyra stycken, ja. Kostar ju mellan 400 och 600 kronor. Vadå, provlådorna? Ja. Det kommer jag inte ihåg. Ja, ja. Låter vi det brukar ligga där, de som är lite mer kända. De här är ju inte kända alls, vad jag vet. Jag har aldrig hört talas om dem. Nej. Nej, därför tror jag inte att de kostar så mycket, ett helrör. Jag tänkte mer tvärtom, att små destillerier dyrt, men okej, jag tänkte känd, inte känd. Ja, sak samma. Det är ju liksom, det intressanta här var att du kunde gå och köpa. Vi säger att de har fyra sorter, vilket är möjligt att det är det de har i sitt utbud. Det är ju jättebra att jag kan köpa de här fyra. Och jag menar, om jag nu blir väldigt betuttad i någon av de här, då kan jag ju faktiskt gå in på deras Systembolagets hemsida och beställa antagligen beställningssortimentet. Och veta liksom att nu får jag något som jag tycker är gott. Och då spelar det ju inte, men jag tycker att när vi säger att den här singelmalten, och jag tycker den är fantastiskt god, då kan den ju helt plötsligt för mig vara värd
600-700 kronor. Men jag skulle aldrig börja chansa att gå in och köpa ett till för 700 spänn om jag inte vet. Nej, absolut inte. För tänk om den smakar rävgift. Det visar sig, vi häller upp den här. Tur att man inte får sälja rävgift på flaskan. Ja, jag tar fram mitt bästa whiskyglas för er. Där är vi. Vår lilla Mumin-karaktär, eller? Ni kanske ser någon likelse. Ja, ni är läppesläkta, det är ingen snack. Det är finurliga med det här glaset. Alltså, det är inget märkligt, det här är ett dricksglas egentligen. Jag köpte det från Ittala Outlet, men jag tycker de är förträffligt trevliga att dricka whisky ur, varför vet jag inte. Någon whisky-kondensör kommer ju gå bananas när jag får i kommentarsfältet och blir helt jätteupprörd. Han kommer ju spränga blodådror i pannan och grejer, så att, det förstår jag. Men det intressanta är att upp till hennes öga där bredvid min tumme, dit upp är det 6 centiliter. Precis. Mm. Så det är ganska smidigt också att du har ett inbyggt mått. Det finns glas som har det, men då tycker jag att det här är ett roligare sätt. Det var inte därför jag köpte det. De hade outlet. Han köpte det för att det fanns en liknelse. Han gillar liksom liknelsen här. Ja, jag gillar nog dig mer än jag gillar liknelsen. Men... ja, det var inbrott säkert, ja. Får man låtsas att man sitter på något flygplan på väg till Gran Canaria nu då? Behöver vi inte hälla upp hela då? Det kan gå lite... kan det vara halva kanske då? Du tycker det är lagom där? Det är lagom där, ja. Jaha, ja. Ja. Nu sniffar jag lite först här. Varför gick du inte? Fan, var det, nu var det väldigt. Single malt, ja. Ja. Vad är det? Vi ska väl säga så också. Du är ingen whiskydrickare, du? Absolut inte. Du provsmakar gärna nya saker, men... ja, det gör jag hemskt gärna, men... du dricker inte whisky. Det kan vi väl konstatera. Nej. Men den där luktar single malt. Ska vi se den? Ut i... låter den... luftas, menar du? Ja, men alltså, den har en... den har en sån där doft som jag skulle beskriva som obehaglig. Så jag tänker när man köper ful whisky, men ska man kalla det för det. Men... mm. Ja, det ska smaka vanilj, söt frukt och så någon slags salthet. Jaha. Och någon mystisk röksmak. Står det mystisk röksmak? Ja, det står på engelska. Jag översätter lite grovt. Ja, vi provar väl då. Ska vi... alltså, doften var... jag har ju... nu ska jag jämföra. Jag köpte när jag var i Tyskland en sån där bag-in-box med någon jätteful whisky. Och den luktar åt det hållet. Och jag kan säga att det är bland det äckliga jag druckit. Men nu ska man inte vara sån. Vi provar. Ja, nej, alltså den luktade prekärt. Men direkt du har haft den i munnen en liten stund så växer den, och den är, ja, den var faktiskt, den har en rökighet i sig, helt korrekt. Det vore den, och, ja, det är mycket av ett bra tecken. Ja, håret reser sig bara, men det är ett bra tecken. Ja. För att när det blir så för mig, är den helt drickbar. Ja, här. Ja, exakt. Men ja, rökigheten ligger kvar. Jag tänkte bli säga det. I munnen. Den ligger fortfarande kvar där. Det var ett tag väldigt. Gör den. Mystisk rökighet. Ja. En single malt med så mycket rökighet, och då tänker jag att det stod att en av dem var en single malt whisky rök. Mm. Om det här är bara en single malt, nu ska vi se resultat. Jag gillar ju många rökiga whiskys, jag har inga problem med det alls. Men där har du också sina grejer. Hade du gått in på bolaget och så hade du köpt den här, så står det bara single malt. Och så är du, tycker du inte alls om rökig whisky. Då hade den här flaskan stått där i decennier. Den hade inte blivit öppnad en enda gång till. Det luktar inget rökigt. Ja, inte alls. Inte för, nej, ingenting. Men jag tror att det var det som, för jag sa ju att den luktade... något lite sunkigt, alltså nästan lite som den här bilden. Och nu när jag luktar den här, nu vet jag hur röken smakar, så att säga, i den. Då luktar den i det här röken. Det är ju det som är den här konstiga doften. Ja. Ja. Så att, det luktar inte... alltså jag förstår att det är den rökiga doften som luktar. Men det luktar inte whiskyrök. Det luktar någonting annat. Mm. Någonting bränt läder eller någonting, och någonting som inte ska vara där. Nej, och det är ju det som gör att den luktar nästan som en sunkwhisky. Ja, vi måste ju se här så vi inte lurar det här nu. Här står det ju faktiskt. Ser ni där? Single malt. Ja. Och den är tagen ur. Ja, jo, men så är det. Så vi inte lurar er att det är någonting annat. Ja, du tänker att vi skulle ha tagit fel flaska. Fel flaska, men nej. Men den är rökigheten, så jag har ju bara smakat en gång på den.
Och det var länge sedan jag drack en whisky där rökigheten låg kvar så länge. Nu är det inte jättetydligt längre, men den ligger fortfarande kvar liksom. Någonting ligger kvar i munnen. Sprit, den här spritigheten som gör att håret på armen reser sig på mig, den försvann på en gång. Ja, och den hade ändå, just att initialt så smakar, alltså det har väldigt trevlig smak, just det smakar vanilj, den är väldigt tydlig. Men att just... Någon vaniljsmak kände inte jag. Mm. Den här konstiga röksmaken tog över helt och hållet. Jo, men den har jättetydliga vaniljtoner, den är söt på ett sånt sätt. Ja, men jag känner inte dem. Jag känner bara den här rökigheten kvar i min mun. Och det smakar hela tiden. Nu när jag svalt den, nu kommer rökigheten. Nu kommer den och bara lägger sig som en filt i ansiktet i munnen. Mm, i munnen, ja. Mm. Ja. Men så länge du har den i munnen, så länge du dricker den, så har du den typiska singelmalten, den är vanilj, lite, många av de här skotska, jag tänker Glenfiddich och de här, som har väldigt tydliga vaniljtoner. Där är du och far. Men direkt du har svalt undan, eller direkt, det tar ändå... Så långt du har sålt undan och tänkt att ja, men, oj vilken trevlig, nu ligger den kvar den här single malt typiska smaken. Mm. Och då är det precis som att någon öppnar en kran och bara whoop, bara sätter röken i ansiktet på dig. Jag tyckte den var väldigt behaglig, och så, men jag var förvånad att det smakar rök så, alltså det är brutalt länge. Mm. För att inte vara, alltså, för att inte någonstans skriva, ja, det står ju att den är en mystisk rökighet. Mm. Och det menar de nog att den kommer efteråt. Min rökighet, den är borta nu. Den är det? Ja. Mm. Ja, ja, men det... Ja. Jaha, får vi, ska vi ta något litet betyg på den här lilla otäckingen? Alltså jag, återigen, nu när jag har druckit, vad blir det som jag sa innan? Jag skulle lätt kunna köpa ett helrör när den kostar sig 500 spänn. Mm. Utan problem, och jag skulle kunna dricka den en hel kväll och bara... Det är en sån här jag skulle kunna dricka för mycket av, så att jag blir... Jag sitter där och bara dricker, för att den är god liksom. Och dricker man för mycket så blir man ju full. Alltså det... Ja, den var spännande. Mm. Och då blir man så här också, om den här var så, hur är de andra? Då blir man väldigt nyfiken. Bra jobbat, Agitator Whisky, får jag säga. Det är single malt, men jag ger den en 8,5 i alla fall. 8,5? Mm, ja. Okej. Okay. Ja, den får inte så bra av mig. Nej. Inte för att jag inte tycker om whisky, utan för att den här rökigheten var inte vad jag hade räknat med. Hade jag inte läst på att det var någon mystisk rökighet, så då hade jag ju gett en minus. Men en single malt ska inte smaka så här rökigt. Om man inte talar om det ganska tydligt, tänker jag. Ja, fast det var inte tydligt. Nej, men det var det väldigt säger. Otydligt. Ja, men det är det jag säger, att om man inte ska man väl vara tydlig. För att den här mystiska rökigheten, då får man... Jag får känslan att det ska komma en liten ton av rökighet. Mm. Men den här är fast tonen ska inte ligga som en filt, som nej, du sa. Den är väldigt, väldigt rökig när den väl blir rökig. Mm. Och det är det jag menar, att om man formulerar sig som de har gjort, så vilseleder man ju kunden. Mm. Har du tur och är en som gillar rökig whisky, som jag nu gör... Till viss mån, jag gillar både det och inte rökiga whiskys. Men jag blir ju då glatt och överraskad. Och bara, oj, den här var jättegod. Men som min kompis Prosit på YouTube. Han hade spottat och fräst. Nej, han klarar inte rökiga whisky, så han tycker inte att det är gott. Och det är det jag menar, att det måste man kanske vara lite tydligare, kära agitator. Mm. Att tala om att den här har en tydlig rökkaraktär. Mm. För det här känns som att det är ett litet destilleri. Och så är de jättebusiga att formulera sig på det sättet. För då, ja... Okej, okay, men då säger jag så här. Jag säger 2 för att spritsmaken, den slog till och försvann. Och sen bara lasade dig. Men sen får de bara 2 också. Eller egentligen 1 kan vi säga. För att det är ingen single malt. Jag tycker inte det. Ja, det är ju en single malt med röket. Ja, fast då ska det stå det också. Och det gör inte det. Det står bara single malt. Ja, besviken. Ja, men det som du säger, lite otydligt. Ja. Sen om det är medvetet eller inte, jag antar att det är det. Men det är väl klart att man tänker sig för. Skulle vara ett säljargument kanske, men det var dåligt sådant. Ja, men det här är en sån här typisk, som nu när jag har druckit den, då kommer jag ju berätta för många som säger, fan, jag skulle prova en ny whisky. Då kommer jag säga, den agitator, den singelmalten är jätte, oj, speciell, prova den liksom. Mm. Men återigen, hade någon annan provat den, som prosit. Mm. Spott och fräst. Ja, och han hade ju talat om på alla att det där skiten kan du inte dricka. Så det är ju som avloppsrens. Liksom, ska jag säga. Ja, ungefär. Ja. Men då kan vi ju också berätta då att eftersom det är 4 nu, så kommer det släppas 4 videosar. Det här blir bara del nummer 1. Ja. Del nummer 2, 3 och 4. Jo, men... Det är en överraskning när de kommer. Jag vet ju inte när den första kommer heller, den här som vi sitter och gör nu. Nej. Nej. Ja, men ja, nej, självklart så ska man ju, nu ska vi ju prova alla 4. Och det är det som är så bra, att man kan ta en liten squid sen. För nu har vi ju inte druckit mer än, vad kan det här vara, 2 centiliter kanske? Ja, ungefär. Ja. Och då kanske man kan gå igenom alla 4 utan att... Bli uppkäftig. Ja, men ska jag suga in... Tänk om du dricker upp en sån här varje gång du provar, så gör du 4 videobraken. Mm, det går inte. Då har du druckit 20 centiliter whisky på sig sen.
en och en halv timme. Mm. Och dricker någon öl på det. Inte praktiskt. Nej. Ja. Ah, ja. Men så är det i alla fall. Då har vi avverkat den första och sen får vi se när nästa kommer. Vi har inget, vi bara kom på att spela in dem här, men vi har inget schema för liksom att det ska komma in i veckan eller sådär. Så att det kan komma två på en vecka. Det kan, ja, vi får se. Då kommer den i minst anare. Det är precis som Agitators single malt. Den är lite busig. Ja, ja då. Men då hörs vi. Ha det så bra nu. Hej.